I veckans sparpodd redde vi ut de politiska frågetecken som råder. just nu. Man ställer sig givetvis frågan hur mycket påverkade börsen? Egentligen? Det är det jag och Frida diskuterar mer i veckans podd. Nu kör vi igång! Välkomna Sparpodden i vecka. Det är eh, nästan lite så här politiskt kaos. Det, det måste vi diskutera. Vi spelar in det här tisdagen, dagen innan det går ut. Och igår fälldes regeringen. Snabb kommentar på det? <laughs> Nej, men... Eh, gud, vad det var ett slitet uttryck. Liksom en ja. historisk dag, men det var ja. ju det på ja. ett sätt. Eh, samtidigt så är vi ju lite vana vid att det är lite skakigt i svensk politik. Har varit. Eh, och ja. Min spontana tanke är att oavsett vad man tycker om Vänsterpartiet och deras politik så kan jag ändå förstå att de har känt sig som en dörrmatta. Ja. Så är det väl kanske. Så att, och någonstans ja. en frisk fläkt här som står upp för sina ideologiska värderingar i en ja, annars va, va, väldigt va, va hennes, kohandlande... Ja, vad vad hennes ja. väljare faktiskt vill. Ja. Det känns i alla fall ärligt, liksom, till skillnad mot då när man eh, står och säger massa det känns politiskt ärligt. Ja. så kan man väl säga. väl eh, Men sen får vi se vad det här landar. Det känns väldigt eh, osäkert. och eh, Blir extra extraval? Blir det nya talmansrundor? Det får vi ju se. Det är återstår att se. Men, eh, det är en historisk dag, men undrar hur många svenskar som kände så? Alltså, det kändes som att det här ändå... Många har ju koll på att det har hänt. Mm. Men det är också lite så där... Eh, det hände väldigt fort, tror jag. Det hände väldigt fort. Och Man vet ännu inte riktigt vad är det är som har hänt. Det hann, Nej, det och, sen, regering, och så har det, så har det ju, ju hänt inte. tidigare. Oh. Alltså eh, Löfven har ju röstats bort två gånger innan, yeah. <laughs> så att vi, det här har ju hänt förut. Eh, och man är kanske lite, lite van vid att det blir... Det är lite skakigt, som sagt. Det är ju någonting som vi såg även på finansmarknaderna. Jag pratade ganska mycket börs och ekonomi igår med, med anledning av det här. Hur mycket påverkas det? Och då är det ju väldigt tydligt att det är andra saker som påverkar börsen mest. Men även finansmarknaderna, eh, valutamarknaden, räntemarknaden... Det, är liksom, det påverkas inte så mycket. Jag tror att det finns liksom, Man är van. Det har varit stökigt under många år nu i svensk politik. Yep. Eh, så att det, det, och, och samtidigt så har vi ändå for, fortfarande goda statsfinanser och, och eh, staten står stabil så att säga. Så att det finns ingen, det oroar inte investerare kan man väl säga. Sånt här. Nej. Eh, men, men det är klart att på lång sikt så kan man ju fundera på hur bra det är att ha ett så politiskt skakigt klimat. Nej, men det, är, det är väl den funderingen då, men börsen här och nu känns som att den här gamla tumregeln om att när det är eh, liksom svaga politiska partier så är det ganska bra för börsen. För då blir det inte några väldigt galna idéer i någon riktning. Ja, just det, man gillar ju lite grann att lagt kort ska ligga, inte ja. så stora förändringar. Ja. Nej, men precis som Man brukar säga börsen ogillar politisk osäkerhet och, och sådär. Men eh, nej, jag håller med dig, det, det, är, det gäller väl inte riktigt här nu. Men det beror ju också på att den svenska börsen är ju liksom så långt ifrån en isolerad ö man kan komma. Det är, som, ja. det är verkligen andra saker som spelar så mycket större roll. Riksbanken och räntesättning är ju mm. betydligt viktigare. Mm. Aktörerna i marknaden och deras riskvilja påverkar ju väldigt mycket mer. Det, det finns ju inte några politisk, på politisk plan eh, liksom så här starka åsikter om vinst i välfärden eller Eh, extremt höjda kapitalskatter på företag eller någonting sånt. Utan nu är det ju bara oro. Vem ska styra här och nu? Vi har val nästa år. Har vi till val här i år, i september? Mm. Eller blir det liksom någon ja. slags... Så här, eh, man bara är, befinner sig i en limbo ja. med någon slags övergångsregering fram till det blir ett extra extraval? Ja, men det, det... Det, börsen skakar av sig där. det är inga problem. Ja, men Verkligen. Och, och det kanske också har att göra med att det är verkligen en sak som är på allas läppar just nu vilket är inflationen. Och det, har ju, det är ju lite som med börsen. Att, eh, man fokuserar på en sak i taget. Ja. <laughs> lite. och Nu är det fortfarande inflationsdiskussionen och inflations fortfarande som är i fokus. Yep. Men tror vi att det ändå kan bli... Det här nu, nu, är det ju, nu går ju politikerna in och börjar förhandla lite med varandra. Eh, det ligger ju lite ju på regeringens bord nu att besluta ha nyval eller ska vi försöka med nya talmansrundor. Nu utfäster man ju inte nyval direkt, utan man använder ju den här fristen på sju dagar. Så att man kan väl då kanske räkna ut att de sitter och förhandlar en del. Mm. Se vem kan bygga lite? Vem kan bilda regering? Kan vi? Kan det finnas en risk att det blir lite mer åt vänsterhåll? Politik? Och skulle det kunna påverka börsen tror vi? Eller är ja, det fortfarande? Eh, det vet vi ju inte. Det skulle ju kunna bli ja. så för det som Vänsterpartiet gör är ju att de sätter åt mot hårt och vill få mer utrymme. De vill, de vill komma in i finrummet därifrån de har varit utestängda. Alltså hela, hela regeringskonstruktionen bygger ju på att man behöver ha stöd från vänsterpartiet samtidigt som man har stängt ute vänsterpartiet. Det, var det Jag med att jag kan förstå, ja. ur ett perspektiv, då att man inte vill ha den rollen. Att man, regeringen räknar med Vänsterpartiets stöd samtidigt som man stängs ute. Och känner sig som en, då känner man sig som en helt enkelt. Ja. Så det kan ju vara så att man slår sig in då på något sätt. Och då lämnar Liberalerna, kan jag tänka mig. Eller det har de ju sagt, att Liberalerna vi söker stöd hos en borgerlig regering. Mm. Eh, och då är det ju hos Centerpartiet som mycket hänger ja. på. Alltså, vad, vad Annie Lööf väljer att göra, om hon kan acceptera då kanske att stryka den här punkt 44 som handlar om hyresregleringen. Ja. Då. Eh, men där någonstans skulle det kunna landa faktiskt att mycket hänger på vad Centerpartiet väljer att göra. därför att eh, man behöver kanske välkomna Vänsterpartiet in i värmen. Ja, det, är, det är antingen den ytterkanten mm. eller den andra ytterkanten mm. som behöver accepteras för att något form av regeringsunderlag ska kunna Exakt, viljas. och det man har gjort de senaste åren i svensk politik är ju just att stänga ute ytterkanterna. Ja. Alltså både Vänsterpartiet och Sverigedemokraterna har ju liksom aktivt stängts ute då och sen så har man försökt göra upp i mitten. Men det har ju... Det kanske har spelat ut sig nu? Det kanske inte fungerar helt Nej. enkelt. Eh, och då är ju frågan vilken av de här ytterkanterna som man kommer kunna bilda regering med då, i så fall. Ja. Eh, så att, men absolut, det finns en sån... Eh, det skulle ju kunna bli åt vänsterhållet. Eller så lyckas de borgerliga tillsammans med Sverigedemokraterna bilda regering också. Men, det är det som Men gör även det... den är ju på nåder då av Centern? Även där hamnar det ju hos Centern. Ja, Absolut. Ja. Så det är det jag menar. Det är mycket som landar där hos Annie Lööf ja. att ta ställning till. Eh, och Det är ju, det, det är ju antingen eller nyval eller någon form av talmansrunda där man ska försöka bilda regering på de mandat som ligger. Mm. Vad tror vi då? Är det, är det nyval eller är det någon form av midsommaröverenskommelse med alltså, fem partier vi kommer att få se nu? Jag tror att pandemin ställer till det. lite här. Ja. Jag tror att man från politikers sida ärligt vill undvika ett extra val. Därför att ska vi ha ett val där människor ska gå till valurnorna det ska vara valaktiviteter, det är väldigt svårt att undvika folksamlingar. Samtidigt så har vi ju att den här delta-varianten av eh, eh, covid-19 vi ser ju att den faktiskt har börjat sprida sig mm. lite grann. Ja. Ehm, Säg alltså att vi får en mer utbredd smittspridning av den och så har vi att Folkhälsomyndigheten avråder från stora folksamlingar samtidigt som det ska vara valaktiviteter och eh, nya omröstningar. Alltså, det är ju en svår balansgång, en svår kombination. Ja, det, är det. Det, är det. Så att det skulle kunna vara så att man av den anledningen försöker undvika ett extra val ja, Och att kanske alla politiker blir lite mer medlande. Alltså de, får, de, de kanske får gå ut och retoriskt så här, vi får släppa på några punkter. För att för, bara... Precis, och då kan, man, ja. då kan man ju verkligen hålla fram det ja. till sina egna väljare. Att det här är för pandemin, det är för ja. eh, Sveriges bästa och så vidare. Så då, då kan man nog komma undan liksom, att man har lagt sig lite eh, enkelt, men motivera det med pandemin. Då. Ja. Så skulle det kunna bli. Men, Men annars är det lite öppet? Alltså. Ja, alltså, ja, när man liksom så där scrollar lite nyhetssajterna så känns det som att många tycker ändå tror att det är, bara, det är extraval som är enda utvägen. Mm. Eh, och det, jag, jag tror ju även det där, liksom, att pandemin. Det är så nära på nästa val mm. att man vet att antingen blir det här valet eller nästa val med ganska låg, eller det kommer bli lägre uppslutning av mm. svenska folket. Mm. Och Det är ju en risk eller problem i sig att inte vi inte får en representativ demokrati. Absolut, ja, men så är det ju. Så. Eftersom det hela bygger på det. just ja. att vi har ett högt valdeltagande, vilket vi har i Sverige annars. ju. Ja. E, nej, men just nu känns det ju väldigt mycket osäkert och vi minns ju kanske de här turerna då från 2018, när det tog extremt lång tid, flera månader innan man lyckades bilda ett regeringsunderlag. Mm. så att, Risken är ju att det här tar tid. Så jag fick också frågan igår men drar ut på tiden. Då borde väl börsen och finansmarknaden reagera. Men jag är fortfarande ja. inte säker på det. Nej. Jag, tror, jag tror faktiskt inte det. Men, men som jag sa, däremot, med det sagt så nej, jag tror inte på någon marknadsreaktion på kort sikt. Men på lång sikt, att vi har så stökigt i politiken ja. i Sverige att vi har inte tydliga regeringsalternativ... Ja. Eh, det gör det, ju också, det är svårt för väljare att ta ställning. man vet inte, va, Vad röstar man på? Är det, här, är det en stödröst eller är det en röst på något parti som kommer åka, åka ut i riksdagen? Och med andra ord, då blir det en röst som liksom inte räknas. Ja. Och då, ja, värdelös. värdelös röst. Och så, det gör det ju... Eh, Svårt att ha ställning, men också svårt för politikerna själva att ta stora eh, strukturella långsiktiga beslut för ekonomin. Ja. Eh, och det är ju på sikt kanske någonting som investerare kan. Jag tänker ju det med. Det är, det är den man är orolig för att eh, infrastrukturen, mm. nu tänker jag inte bara vägar och, och liksom sånt, men den svenska infrastrukturen för företagande, innovationskraft och att befolkningen bibehåller eh, en mm. hög produktivitet och sånt. Det är, det är den typen av långsiktiga problem man är orolig för. Mm. Men Det känns som att våra eh, liksom parterna ute i marknaden sköter sånt ganska väl. Det är ju lite den svenska modellen, ja. att vi har gjort så, att vi har eh, parter. Och det har ju den här regeringen också gärna hänvisat ja. till. också. Ja. Eh, inte minst nu senast, då, bostadsmarknadens Mycket parter. parter. Mycket parter. Och det är arbetsmarknadens ja. parter eh, som ska ta ställning. Eh, nej, men, och det är den svenska modellen. Och ja. det, det gör ju att saker kommer att rulla på ändå i svensk ekonomi. Jag tror liksom att krisstöd med anledning av corona till företag stöd till regionerna med anledning av pandemin, sånt kommer att rulla på. Får vi någon typ av övergångsregering så tror jag att den regeringen kommer ju in, alltså det som, det som är grejen med en sån regering är ju att det blir inga stora, stora långtgående beslut. Utan man kommer bara att liksom, det löpande arbetet. Men då, då vet vi ju att de här krisstöden som är utrullade, de kommer ju att ja. löpa på. Så det kommer ju liksom inte bli någon, någon, eh, något avbräck eller något eh, på det sättet, tror jag. Utan Om saker man, kommer att rulla på. Ja. och man ska komma ihåg att Riksbanken som är då kanske den viktigare parten för börs och, eller liksom, mm. eh, inte men börs och finansmarknader. <hör> den är ju självständig och fungerar ju fortfarande. Och- eh, Se ju till att svensk ekonomi funkar mm. och är kraftig eh, även framåt. Så att, mm. eh, Det ja, känns ju ändå ganska skönt. Och det är den tror jag, börsen tar mer fasta på. Ja, men det är det absolut. Eh, och, och som sagt, just att svensk ekonomi är ja. stabil. Det tror jag liksom är eh, Alltså vi, Sverige åtnjuter ju fortfarande ett högt förtroende hos investerare vad gäller statsfinanser och, och så vidare. Så det här tror jag att man lätt kan se ja. förbi. Men, men som sagt, ja, det, det är ändå problematiskt på lång sikt att, att vi har... Eh, att det skulle kunna bli en stor, rätt stor oförutsägbarhet i... i Eh, ekonomiska beslut också att det är svårt att göra de här strukturella reformerna som man ja. pratar om för svensk ekonomi och sen också för den enskilde. Alltså jag, jag fick eh, flera kommentarer igår som var, var bra. Nu behöver vi inte oroa oss för ett tak på ISK längre, mm. för nu faller ju ja, regeringen. Exakt, ja. det var det jag tänkte att vi skulle komma in på. Lite. Ja, men precis, det blir en naturlig övergång. Därför att jag... jag jag vet, vet. inte. Nej, vet Nej, inte. Alltså det skulle ju faktiskt ju kunna bli som vi sa att Vänsterpartiet ja. får mer inflytande. Och då blir det ju, jag säger inte att ISK-tak införs för det, men då får vi i alla fall någon, en, en, ett regeringsunderlag som är mer för att eh, ja. strama åt eh, sparformer. Men, eh. Bara som lite kontext för lyssnarna. Eh, det har ju varit väldigt mycket politik för din del ja, det de senaste det har det verkligen varit. månaden. För Det har ju varit, det är ju bara den här veckan som vi har haft regeringsskifte, eh, men dessförinnan har det varit den här skatt på sparande. Ja. Det har varit en stor fråga. Eh, och jag har inte pratat så mycket om det här i podden, men jag tror att de flesta ändå har hört dig stå emot det här. Eh, och vi har ju gjort en namninsamling. Hur gick det med den? Och du lämnade du in den till mm. finansministern? Mm. Ja, men, eh, det, det var ju en helt, ot alltså, ja. helt otrolig uppslutning, verkligen. Det var ju vi hade den öppen i en vecka. Ja. Och många undrade varför det. Varför kan man inte ha den öppen längre? Men det är lite så när det är frågor som är väldigt mycket på tapeten och debatteras just nu. att Nu var den här frågan ungefär den största politiska frågan ja. i Sverige just nu. Men jag tänkte att ja, men nästa vecka kan det vara en annan fråga. Och Då vill man ha lite... Vilket det blev också. Ja, ja. <laughs> För Det kommer en regeringskris i vägen. Ja. Eh, nämen, och, och då finns det en poäng med att lite grann ta vara på när det finns momentum i en fråga. Ja. Och Det är anledningen till att eh, jag valde att ha appen i en, en vecka och inte längre. Så Nu säger men jag det till på... alla som har undrat. Ja, men jättebra. <laughs> ja. För det var ändå väldigt många som hann under den veckan. 40 000, signa upp 40 000 ja. underskrifter på en vecka. Vilket är vilket Helt otroligt. Och Hade vi fått upp en längre, så hade det blivit mer. Ja. Eh, men, men det kändes viktigt att, att eh, snabbt visa för eh, Magdalena Andersson och den här arbetsgruppen då inom Socialdemokraterna. Det här är ju bakgrunden. Då, ska vi ta det på En gång ja, ja. Eh, En arbetsgrupp inom Socialdemokraterna ledd av finansminister Magdalena Andersson eh, skrev för tre veckor sen ja. på DN Debatt Om eh, att man ville införa miljonärsskatt. Ja. Och, vi fick inte så många fler detaljer än så förutom att bostäder ska vara undantagna den här miljonärsskatten. Eh, och då börjar man sådär ana lite oråd. Vad är det här för någonting? Eh, vad är en miljonär? Ja. Är, är, är man rik om man har en miljon? Ja. Ja, liksom, det, det är sådana här frågor som, som... För En miljon är mycket pengar men över en hel livstid. Är du egenföretagare ja. och inte har, en, har liksom sparat till din pension? så det här extra ja, men, sparande. Precis. och så här, Ska tjänstepensioner ingå? Ja, ja då har vi ja. ju många som, har, ja. eh, som skulle omfattas av och kallas för miljonärer. Alltså, det var väl och väldigt... och varför måste det vara dåligt för att man har sparat ihop mycket pengar? Det, det är även det som är lite ja. bekymmersamt. Nej, men, absolut. Men, men det, är liksom, det som var väldigt så här, bekymmersamt med den här, det här utspelet var att man var så diffus också. Eh, men sen den vanliga retoriken att är man miljonär så är man per automatik Rik. Det här väckte ju många reaktioner. Många som vittnade om att jag har ju tagit matlåda. Jag har ju cyklat till jobbet. Jag har jobbat extra för att kunna sätta av lite. Nu har jag äntligen, efter liksom år av slit, nått en miljon. Jag känner mig inte rik för det. Det här känns orättvist. Alltså många sådana reaktioner. Sen Några dagar senare så släpptes den rapporten från den här arbetsgruppen inom Socialdemokraterna som låg till grund för artikeln på DN Debatt. Där nämndes också tak på ISK. Mm. Och det tycker ju inte vi <laughs> är nej. bra alls. Eh, man nämnde inga nivåer. Men, men att gå in och ändra i en sparform som är till för långsiktiga pengar. Det, det... Men, man nämnde väl lite så där... Eh, jag upplevde det som att det dök upp lite så 100 000, 200 000 nej, ja. för förankra och sen så sa man 3 miljoner. Ja, det beror ju på hur man tolkar det. Eh, utan, nej, men så här var det I den så nämndes ingenting. Ah, inga nivåer. Nej. Men däremot så fanns det i den rapporten en liten hänvisning till en rutrapport. En liten not bara. Mm. Och RUT-rapport är, eh, det har ingenting med rut att göra, utan det är riksdagens utredningstjänst. Alltså partier som, som tittar på eh, olika förslag kan ta hjälp av riksdagens utredningstjänst för olika beräkningar. Vilka konsekvenser skulle det här få? Och, mm. eh, så, och det kan alla partier göra när man diskuterar olika förslag. Eh, jag fick, fick ta del av den rutrapporten- Aha, okay. och la ut den på Twitter, för i den så stod det nämligen ungefär eh, från Socialdemokraternas arbetsgrupp. Hej, vi tittar på ett tak på ISK på 100 000 och 200 000 kronor. Vad skulle det få för konsekvenser? Bla, bla, bla. Och så så att det stod liksom I en förfrågan till ah. riksdagens utredningstjänst så stod det uttryckligen eh, Hej, vi tittar ja. på ett tak på ISK menar, på de här nivåerna. Då var det ju ändå där de tänkte det först, bara för att se. Förmodligen ja, men Förmodligen så har de... Alltså, de här nivåerna, 100 000 och 200 000 kronor uppenbarligen fanns de med i diskussionen. Ja internt inom den här arbetsgruppen. Eh, sen, och det tog ju verkligen skruv. Jag la ut det här på sociala medier. Det plockades sen upp av Dagens Industri och det blev liksom en större spridning. av Det Vilket var bra, för det visade ju att det är den här när man uppenbarligen har diskuterat. Sen eh, var ju finansministern tvungen att kommentera det. och Då sa hon att det, här, det är inte är nivåer som vi har valt att gå vidare med. utan det är snarare ett tag på 3 miljoner. Och Då börjar det spekuleras kring ja, men är det var det taktiskt. Var det taktiskt är att liksom först släppa is, ja. liksom läcka ut lite tak på 100 000 och 200 000 och sen säger man 3 miljoner? så låter det som en jätteschyst grej. Ja. Jaha, var det bara 3 miljoner? Ja, men Då är det ju lugnt. Eh, men, men jag tror att de kanske inte ville kommunicera egentligen. Ah, det var inte meningen att de den där diskussionen av de här väldigt låga taken skulle komma ut. Rutrapporter men det är, att... är inte öppna liksom så? Jo, de är ja. faktiskt det. Eh, om, om man hänvisar till dem i eh, politiska dokument, om partiet hänvisar till en rutrapport, då är policyn att eh, riksdagens utredningstjänst offentliggör. Ja, det okay, men, men det kanske man inte hade tänkt på. Nej. Jag tror inte att det där var meningen att det skulle komma ut. Utan då var man ju tvungen att snabbt ut... Nej, men det, det är inte det vi tänker. Utan, eh, tre miljoner och tre miljoner, då är man inte en småsparare, sa man då Nej. från Socialdemokraternas sida. Ja. Men oavsett så är det om det var planerat eller inte, planerat, det kan man spekulera i all evighet. Men att ens införa ett tak, och eh, hur du än vrider och vänder på det... Du kommer att behöva ha något form av godtyckligt argument underliggande. Mm. och Det sänder helt enkelt fel signaler. Helt fel signaler. jag tror också att Inför man ett tak på 3 miljoner, så är det väldigt lätt att gå in och sänka det taket ja. sen. Eh, det och, och, och Fortfarande är det så att det, det har ju hört av sig massor med sparare till mig, alltså På mejl, sociala medier... När man har skrivit under det här det uppropet Rör inte vårt sparande så har man kunnat lämna kommentarer. också. Och då är det Många som vittnar om att ja, men jag, jag är liksom en, en vanlig person med ett vanligt jobb. Jag har bara bosparat till mina tre barn så att de ska kunna köpa en lägenhet. längre fram Och jag har sparat till min pension. Alltså, och då har man kanske gjort så att man har sparat under en väldigt lång tid på vanligt aktiefondkonto, Sen har man velat lägga över på ISK sen ISK infördes och det beslutet har man ju tagit på de premisser som gäller. Det vill säga, ja. det är inget tak på ISK. Nej. Eh, och då har man ju skattat av. Alltså, eftersom man har fört över då från valet aktiefondkonto så har man kanske sparat under decennier och sen har man ju skattat av faktiskt när man gjorde den här ja. flytten. Då. Eh, så att det är många som har tagit beslut på de premisser som ligger och därför har jag pratat mycket om att Alltså ISK är ju på ett sätt ett kontrakt mellan sparare och staten. Ja. Det vill säga Staten mm. säger att nu har vi infört en ny sparform. Vi har tagit bort avdragsrätten på privat pensionssparande, eh, men det finns en ny sparform ni kan spara till er pension i. Den heter ISK. Om du sparar där, så kommer vi ta ut skatten på det här sättet. Ja. Då tycker jag att det är helt fel att gå in och ändra i de premisserna. Det, det, det är ju en osäkerhet för spararen. Vad, vad kan mm. jag förvänta mig på lång sikt? Och ja. Vilka villkor gäller? Om det här är för pension? För Det är ju för pension väldigt mycket. Mm. Eh, Just eftersom man hänvisar till det. Ja. Eh, och jag, vet, jag kan inte liksom få mitt huvud runt om, om det här är för att få en intäkt eller om det är för aktivt fördelningspolitik. Det var väl mer ur ett fördelningspolitiskt syfte? Ja, det var det ju. För Det var ju syftet med den här arbetsgruppen. Då. Eh, att man skulle ta fram reformer för mer... Ja, ökad jämställdhet, som man sa då. Men, men det som jag tycker man, man missar är ju att det här är en sparform som har hjälpt till yeah, yeah, att öka det jämställdheten, enklare. som ja. gör det enklare. alltså Det är inte bara privilegierade grupper som Nej. enkelt kan spara i fonder och aktier, utan det är ju vanliga sparare som har getts en fantastiskt bra möjlighet eh, att enkelt kunna spara. Det här är ju något som andra länder utanför Sverige tittar på och, och liksom se som en förebild. Kolla, alla de nordiska länderna ja. har ju infört en variant av ISK mm. senaste 5-7 6 år. Mm. Så man tittar på Sverige som ja. förebild och går åt det hållet och vi, Socialdemokraterna och den här ja. arbetsgruppen i alla fall då, vill backa i den här utvecklingen. Vilket är helt fel, därför att ISK är ju faktiskt det som gör att vanliga människor, i citationstecken, också kan spara. Alltså sätta ja. av en liten slant varje månad, tack vare ränta på ränta så kan den här slanten växa sig ja. rätt stor faktiskt, över tid. Och Det är det man missar eh, när Och man att... pratar om jämställdhetsperspektivet ja. i det här. För, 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 liksom, för staten, så där in, intäktsmässigt, är det ju... Eh, jag, jag kan tänka mig om man... Om man bara kollar, eh, vi säger nu tusen miljarder på ISK. Och om man skulle flytta det till en depå så blir det 30 beskattning. Då har du 300 mm. miljarder. Det är ju astronomiska siffror, så det är inte riktigt korrekta så Men det blir en väldigt skev tanke. För den här ISK-skatten när den infördes, eller då insåg staten att här får man ju en liten intäkt varje år ja. istället för de här de 30 beskattningen mm. och Plus att det gör att rörligheten av kapital mm. är mycket större. Mm. Hur mycket det har bidragit till riskkapital i mm. Sverige, mm. Den, den går inte ens att räkna nej, på. Nej, nej men precis. Och därför gör man fel när man säger... också att för Det finns ju beräkningar, staten nej. har förlorat si och så mycket nej. på ISK. Eh, men då jämför man ju och, och antar att lika många skulle spara på vanligt aktiefondkonto som sparar på ISK. Och Det är inte alls säkert. Och Det är inte alls säkert. Därför att ISK har gjort det så enkelt att fler, alltså tröskeln för att börja spara har ju sänkts för väldigt många, också. Eh, om man tar nu ur, ur liksom det vanliga spararens perspektiv. Ja. Eh, så att, jag tycker det, det blir helt skevt. Jätteskevt. Det, det jag var inne på är lite att eh, det är mycket kapital både från eh, mer förmögna men också mindre, eller liksom vanliga sparare, mm. att <coughs>, har liksom flyttats. Så nya bolag kan ta in riskkapital, eh, anställa, växa, expandera. Mm. Och sen om det inte går bra, man behöver göra emissioner och liknande. Sånt, allt sånt hanteras ju enkelt mm. i ett ISK. Mm. Rörligheten av kapital har ju bidragit ja. jättemycket ekonomiskt. Så om det är omöjligt att sätta siffror på hur många mm. nya jobb har skapats av den mm. rörligheten. Mm. Men det är ganska många, kan mm. man räkna med. Mm. Ja, ja men, så, så, nej, men så är det verkligen. Bara den fördelen också. Ja, Precis, tappar man ofta. och jättesvårt att sätta, ja. eh, Men, men det, man tappar bort det. Man tappar också bort eh, just det att att spara på ISK är på ett sätt också en risk man tar som sparare att behöva skatta trots att inte kapitalet växer. Mm. Eh, För nu har vi bara haft bra år. Nu har vi bara haft bra år. Ja, det, det är det att komma som då, är... Då, ja, ja alltså, sen ISK infördes 2012 så har vi i princip bara haft bra år. Något undantag. 2018 ja. så fick man skatta fast man börsen hade backat eh, totalt sett. och sådär. Men... men eh, Eh, och vi ska vara tacksamma för de bra åren, för det kommer att komma dåliga. Det kommer att komma dåliga. Och då, nu har börsen ja. gått bra, räntan har varit låg eh, och, och man har redan använt de här föränderliga faktorerna mm. alltså räntan kan stiga, börsen kan stiga, gå dåligt alltså börsen som underlag för att höja skatten på ISK två gånger, ja. vilket också blir tokigt. Ja. Eh, så att, nej, jag, jag tycker ju i den här... Det som, det som var syftet med den här namninsamlingen var ju att visa för Socialdemokraterna och Magdalena Andersson då att det här väcker ilska och en känsla av att det är orättvist eh, hos vanliga sparare, alltså pensionssparare, folk som sparat sina barn sina barnbarn eh, som har jobbat extra, kanske, för att kunna sätta av lite. Eh, det väcker oro och ilska, och det känns inte rätt. helt enkelt. Och det här, den här ilskan är väldigt spridd. Alltså vi hade ju, det ju från Skanör liksom, i söder till Kiruna. Eh, över Man hela Sverige var det. Väldigt liksom spridd geografisk mm. positionering. Mm. Man kunde ju uh, ange kommun i den här namninsamlingen. Mm. Uh, jag såg själv min egna gamla hemkommun. Där var ett bra gäng mm. människor och det är en ganska liten kommun i Västra Götaland. Det är fantastiskt roligt att se att det engagerar människor. inte bara ja, i storstäderna, Det är väl en fördom att det här blir en storstadsfråga. men det är liksom rika miljonärer i Djursholm som, som sitter och är ilskna till. Så är det inte. Nej. Utan eh, 70 av namnunderskrifterna kom från människor utanför Stockholm, Göteborg och Malmö. Ja. 70 Ja. Så att det, det är verkligen jätte, jättespritt ja. och jättestort engagemang men... från jättemånga. Du fixade ju så att finansministern fick den här listan, fick alla underlagen. Det här var väl i början på förra veckan? Mm. Eh, vad fick du för känsla kring vart stod man i frågan där? Har man tagit till sig det här uppropet? För sen kom ju hela den här regeringskaoset. Ja, exakt. Men... Nej, men, eh, just i själva överlämningen så... Liksom, med så här, okej okay, det är mottaget och noterat. Ja. Eh, så. Men eh, jag tror ju inte att vi alla som har skrivit under kommer att få ett kvitto. Tack, nu har vi tagit emot, nu backar vi. Nej. Nej. Utan man får läsa lite mellan raderna. Ja. Eh, jag tycker mig se att Socialdemokraterna inte riktigt vill befatta sig med den här frågan Aha. längre. Eh, det var en riksdagsdebatt i förra veckan där statsminister Stefan Löfven själv pratade om ISK det, ja. eh, och sa Eh, i, en, i en ordväxling med en eh, eh, riksdagsledamot från Kristdemokraterna sa att eh, det, det är ingen som har sagt att ISK ska begränsas kraftigt. Det är nog Hampus Hagmans egna ord. Hampus Hagman är den här KD-ledamoten. Ja. Och, eh, och då, då, då när han sa det så, så <laughs> tänkte jag, vänta nu. Det har ni visst, i skrift. Det stod <laughs> väldigt tidigt. Ja. I den här rapporten från ja. arbetsgruppen inom Socialdemokraterna. Så då jag ut också på Twitter då liksom en skärmdom. Men Här ja. står ju att ISK ska begränsas kraftigt. Specifikt de orden också. Specifik orden. Ja. Eh, sen kan man säga att nej, det är en arbetsgrupp inom Socialdemokraterna. Ja. Det är ju viktigt. Det, det är alltså inte Stefan Löfven själv som har lagt fram ett officiellt förslag eh, ja. från regeringens sida. Men det är en arbetsgrupp som leds av Sveriges finansminister, vilket gör att det ändå är väl värt att ta ja. på allvar de här förslagen. Så att det är någon som har sagt att ISK ska begränsas kraftigt. Men, men man kanske då förhoppningsvis börjar backa lite? Ja, man vill inte riktigt befatta sig Nej. med det här. Så att jag tror att man får läsa mellan raderna lite grann att ja. man backar lite. Jag tycker under hela den här egentligen, hela de här veckorna när, när vi det var liksom namninsamlingen eh, var aktiv och det var som mest kring det media. Så Socialdemokraterna var inte speciellt aktiva, så de, de backade ganska. Ville plantera mycket. kanske lite? Plantera lite. Blidka liksom. Vän, mer sympatisörer åt vänster inom partiet och, och så där och positionera sig lite inför valet nästa år och så där. Eh, men nu verkar man ju vara väldigt eh, inte jättemån nej, nej. om att ta det här. jättemån nu, nu finns det på bordet lite, eh, nu är ju frågan om marknadshyror betydligt mycket mm. större, den har ju blåsat upp och det var liksom droppen som fick vägen att rinna över för Vänsterpartiet. Så det var därför man röstade bort. Då. Men vad tror vi nu, då om det blir lite medling, alla partier, eh, det är midsommaröverenskommelsen kanske dyker upp, är det här en sån fråga som man kommer att driva? Eller tror du att den här kanske, för jag, jag tänker, alla de andra partierna mm. är ganska emot mm. det här? Centern, mm. Liberalerna? Mm. Mm. Nej, det, det kommer inte gå att Nej. driva en sån fråga. Inte om man ska nå en mittenlösning. Nej. tillsammans med, med Säg att man ska nå en lösning tillsammans med Annie Lööf, Centerpartiet. fick ju, är ju en av dem som gick ut och sa vi vill ha Eh, och nu minns jag inte, skattefritt upp till en viss summa ja, på ISK. Det, ja. Så att hon ja. är ju ISK-vänlig, och det är ju även Liberalerna eh, Moderaterna. Det var de tre partier som gick ut med... Men även KD har ju varit ISK-vänliga. Ja. Eh, så att det, blir, eh, det blir omöjligt att göra en försämring, tror jag, på ISK. Därför att De andra partierna har positionerat sig så mycket nu som ISK-vänliga. Kanske tack vare namninsamlingen, när ja. man såg att det faktiskt finns ett ut. Det här är en fråga som väcker engagemang hos väldigt många breda väljargrupper. Ja. Helt ja. Enkelt. Så det, det behöver inte vara så. så. Nej, äh... alltså aktier och sparande och fonder är ju jättepopulärt mm. idag. Eh, det är jättemånga människor som har ett ISK mm. eh, och därmed berörs i frågan. Jag tror att det var det som social ja. Socialdemokraterna gjorde tokigt i det här. Att ja. man underskattade eh, hur, många vi, hur många det faktiskt är, att det faktiskt har blivit en bred folkrörelse. Det har man underskattat ja. helt enkelt. Och Det här visar ju att det verkligen är det. Ja, ja men det, det är skönt eh, att vi har ändå lite bättre, eller liksom, eh, inte visabilitet har vi inte, men att åtminstone den här frågan backas lite. Eh, mm. för den var en het potatis där och det kändes som att eh, men Man insåg ju att nej, de har inte så mycket stöd för det i riksdagen med det underlaget och mandatet som de har. Men den var viktig, En viktig positioneringsfråga. Ja, men exakt. Och, men och samtidigt så är det, det, det är ju, var, eh, i alla fall det största regeringspartiet. Ja. Och, och som sagt, det var eh, finansministern som ledde den här arbetsgruppen. Så att därför är det viktigt att ta på allvar och eh, se till att man inte går vidare med det här. Eh, att man förstår att det väcker ilska. Om det nu dyker upp ytterligare beskattning på ISK, då kommer vi vara där. Ja, självklart. Att göra uppror igen. Ja, det kommer vi. Absolut. För det, är, eh, det här är ett folkligt sparande och det ska det vara. Mm. Det ska vara enkelt, det ska vara tydligt. Man ska kunna våga tänka långsiktigt i sitt sparande, för det är, det, det är där i framgången ligger. Mm. Och, Exakt. Eh, det är bra för individen, det är bra för Sverige. Att vi har en långsiktighet mm. och att man vågar spara för sig själv, för sin pension, mm. för sin efterlevande. Verkligen, och därför vill jag passa på att säga tack också ja. till alla som ja. engagerade sig och delade och spred och skrev under den här namningssamlingen. Därför att det är viktigt. Ja. Eh, och, och alla drog verkligen sitt strå till stacken i det här. Så fantastiskt ja. engagemang. Det, det var för en bra sak. Det var för en jättebra sak. Och, eh... Jag tror att alla tackar dig också så att du, för att du drev den här. Eh, och eh, var den som en nagel i ögat, politikerna. <laughs> ja, men med hjälp ja. av det här av otroliga stödet. Mm. Tillsammans. Eh, Exakt. Vi ska inte bara snacka politik. Vi måste snacka lite eh, Riksbank och lite Penningpolitik. och lite penningpo <laughs> penningpolitik istället. Ja. Exakt. Eh, så det kanske blir någon variant av det. Men inte partipolitik i alla fall. Nej. Eh, men den är ju, Det är ju en intressant sak som berör börsen. Det här Inflationsspöket den har mm. pratats om. Eh, är den övergående? Ja, men kanske eller kanske inte. Inflation, det, om, vi, om vi kan börja lite med... Eh, det var väl förra veckan va, som Fed kom ut med besked eh, där man egentligen är lite mer hökaktig, mm. planerar att höja räntan 2023. Förvisso, mm. Så Det är en bit kvar, men det är tidigare än vad man hade signalerat tidigare. Yeah. Och det fick ju börsen att bli lite nervös. Ja, det fick den ju. Eh, samtidigt så har vi inte sett att räntorna har stigit Nej. jättemycket. Så... Marknadsräntorna snarare föll lite. Snarare föll lite och Det tyder ju på att det här var någonting som man hade faktiskt räknat med. Ja. Alltså man räknade. Det är lite inprisat faktiskt att Fed ska göra det här. Eh, samtidigt så, så trycker Fed fortfarande på att man ser att den här inflationsuppgången är tillfällig. Ja. Eh, och sen återstår det att se. Vad händer liksom om två år, eller fem år eller tio år. Men, men att det vi ser nu det är en effekt av återhämtningen helt enkelt ja. efter pandemin. Eh, så att, eh, men det tolkades absolut lite högaktigt. Och som sagt, inflationsdiskussionen är ju verkligen på allas läppar. Ja. Eh, det är det som, som styr börsen, framför allt nu, det och, tillsammans med Feds agerande. Det är en oundviklighet att vi ska få högre räntor. Nu har de förvisso signalerat om det sedan 2010 eller någonting. Mm. Så det, det, okay. Jag ska inte säga så det, det är det är en Men nog ändå ganska troligt att vi kommer att få se lite stigande räntor på sikt. Eh, för inflationen kommer ju bli högre i alla fall. Det är nästan en oundviklighet med alla de nya färska kronor, och dollar och evros mm. i systemet. Mm. Och stora stimulanser. Och sti och stora stimulanser. Mm. Får man ju aldrig glömma att inflation är ju egentligen inte någonting dåligt. Nej. Alltså Inflation är ju allt annat lika högre vinster mm. för företagen. Mm. Så det är ju bra. Sen är det ju klart, sådär, räntan den påverkar lite prissättningen på marknaden mm. och eh, kalkylerna ser alltid lite bättre ut med lägre ränta mm. och lite sämre ut med högre mm. ränta. Exakt. Men om det kompenseras med hö en högre vinst mm så är det all fine. Ja, exakt. Men det, det är ju det att man vill inte ha för hög inflation. Alltså det, det är därför man hela tiden söker det här mellanläget. Nu tror jag att en, en diskussion som har att göra också med, med inflationen och prisökningarna, eh, apropå eh, vinster, företagens vinster, att det gäller ju också att man kan föra över prisökningarna, eh, alltså producentpriser eh, som har ökat, till kund. Ja. Så Det tror jag, eh, det här blev en liten avstickare nu, men det tror jag kan vara ett, tema att hålla lite koll på i kommande rapportperioder också. Ah, just det. Att man faktiskt kan föra över de här kostnaderna. För... Några kommer ju att, några kommer att kortsiktigt straffas lite av mm. inflation. Mm. Jag tror mig redan nu börja liksom känna lite sådär att eh, Hela produktionskedjan har ju eh, ruckats lite i med covid mm. eh, och sen hade vi den här Suezkanalen där det stod still. Nu börjar ju containerfraktspriserna gå upp ganska mycket. Mm. Mm. Vi har lite halvledarbrist här och var. Och lite komponentbrister runt om i industrin. Mm. Så det gör ju att priserna där börjar stiga. Mm. Mm. Och en del då som ska köpa in de här komponenterna eller frakta saker från mm. Asien till västvärlden. De får högre priser. Priser som de inte ännu har höjt mot slutkund. Nej. Men de kommer, ju behöva, göra de kommer det behöva göra det. De kommer behöva göra det. det kommer säkert ske lite under hösten, ja. ligga. Mm. Om det inte gör det så kommer deras marginaler att straffas. Ja, apropå stigande vinster. Då, så att, så att det här får man lite, hålla lite koll på vad ja, gäller marginalen ja. just om. om men, men det blir ju, tror jag, ett tema för kommande rapportperioder. faktiskt. Ja. Eh, så någon, men, men det var lite en liten avstickare. Men det men... finns en anledning i alla fall till att man inte vill ha för hög inflation. Eh, det blir ju svårare för både privatpersoner och företag att ta ekonomiska beslut mm. när inflationen är väldigt hög är ju en sån effekt. Eh, det, det lönar sig inte lika bra att spara Nej. när inflationen är hög. Nej. Det lönar sig bättre att låna eh, och då blir det blir en överhettning i en, en, en sån här, man brukar tala om en negativ löne, löneprisspiral ja. hos företagen. Nej, men det finns, det finns ju anledningar till att man inte vill att ekonomin ska bli ja. överhettad utan att, och då är det ju det som alla investerare fasar för att man ska behöva höja räntan och strama åt. Men då tycker jag att det är viktigt också att poängtera att bara för att man höjer räntan så betyder det inte det att man, alltså att man har en åtstramning i Nej. ekonomin. Eller så här, det är inte åtstramning, utan det är balansering. Det är en balansering snarare, och, och det här som vi pratar om, tapering, också. Mm. Eh, det vill säga att man minskar stödköpen. Man är fortfarande nettoköpare. Ja. För Det är ju ett tema. Det kommer ju hända före räntehöjningen från Feds sida att man minskar stödköpen. Ja. Eh, men man är fortfarande nettoköpare. Alltså man, man kommer inte vara på minussidan så att säga. Det måste man komma ihåg i det här också. Men, men det är klart att anledningen till att börsen har gått så bra är ju de här stora stimulanserna. Ja. Det är klart att det Om man, eh, om man kollar korrelationen mellan börs och eh, balansräkningarna på centralbanken senaste tio åren så är de väldigt väl korrelerade. Väldigt följsamma. Och det ja. är ju lite grann det gör, ju, ja, och det gör ju också att Fed och även andra centralbanker har ju målat in sig lite grann ja. i ett hörn. Det är en väldigt fin balansgång som Jerome Powell, Fed-chefen, måste ja. gå nu. Det vill säga minska eh, de här stimulanserna för att det är rimligt att göra det, men inte så pass att investerare blir väldigt nervösa. Minst 2018. Ja, då blev man nervös. Då blev börsen då, nervös. Det var ju då man började minska balansräkningen. Ja. Då blev börsen väldigt ja. nervös under några riktigt skakiga dagar och då backade ju fem, faktiskt ja. Så att, eh, det är en svår balansgång och det är nog svårt för John Powell att helt bortse från marknaden. Det har han ju inte gjort ja. hittills. Å andra sidan har han haft en president då, som har skrikit på honom, det vill säga Trump. Ja. han <laughs> har den inte längre, så att... Nej, en... Nej, men precis. lite mindre kniven mot strupen. Exakt. Eh, och, och det trots att såklart eh, Fed ska vara fristående. Men det vet vi hur det har funkat lite ja, ja. med det. Ja. Sist där. Sist där. Eh, nej, men så vi får se. Men det är en svår balansgång att ta sig ur det här. Och det är just därför som man har pratat väldigt väldigt många år om att ja. någon gång stiga räntorna. Men de gör aldrig det. Nej, de gör inte det. Och man pratar om den här The Great Unwinding att uh. man ska minska balansräkningen. Men de kanske inte måste göra det. De kanske förblir på en hög nivå mm. tills dess. Att mm vinster och annat har kommit i kapp tillräckligt. Mm. Eh, men jag tror att det, det man åtminstone som investerare Allt det här blir ju väldigt mycket high level, eh, lite svårt att veta exakt vad det leder till. Men Q2 eh, som kommer här nu över sommaren. De kan ju vara rätt intressanta att ha mm. lite extra koll på. Eh, de kommer i ju slutet av juli, augusti. Dels då att vi hade Q2 förra året yeah. som var pandemikvartal, första för hela kvartalet med Just pandemi. Så. Som var egentligen ganska dåligt kvartal så nu, Det är lätta jämförelsesiffror. Mm. Mm. Så det måste man komma ihåg att det kommer att se väldigt bra ut. Mm. Frågan är hur mycket har redan tagits ut ja. av börsbolagen. Och sen framförallt att ha lite koll på hur mycket lagerbildning är det just nu. Mm. för Jag tror att alla, hela den här produktionsryckningen och transportruckningen som sker på den globala ekonomin gör att folk, alltså, företagare bygger lager nu. Mm. Beställer in lite extra okay. mycket mm. för att märka att det kan komma en blockad mm. igen. Eller Ja, det går inte att ha det här on just in time-tänket, eh, utan man måste ha lite lager. Man måste ha lite lager, och det är den som skulle kunna bli ett mm. ytterligare negativt ja, tema för hösten. Mm. För, för contain, Containerfraktpriserna har gått upp, och då tänker man som företagare att de kommer fortsätta gå upp, mm. så därför beställer lite extra nu. Mm. Det, är, det är dyrare, mm. men det kan bli ännu dyrare. Mm. Och bygger man för mycket lager, eh, ja men då kommer det inte bli bra heller. Det blir inte bra heller. Nej, men precis. Och det eh, absolut, är ju en sån. Eh, även kostnader. Kostnader har ju ja. varit ett tema verkligen ja. i de senaste månaderna. Egentligen sen eh, pandemin eh, ja, inträdde. Eh, därför att det är minskade kostnader som har varit, legat till grund lite grann för att det ändå har blivit ganska bra på sista ja. raden. Eh, och, och det blir ju längre kostnader när eh, produktion inte är igång. Eh, Permittering. Permitteringar, anställda som inte reser och så vidare. Så nu blir det ju lite grann intressant då hur man ska hantera det här. Alltså går det att bibehålla den här lite lägre kostnadsnivån samtidigt som vi får en återröttande mm. eh, ökad försäljning? då kan det ju bli rätt bra eh, på marginalsidan. Yep. Men, men det återstår lite grann att se hur man, om det går att behålla det här. Är det ny nyslimmad kostym vi ser? Ja, ja. På vissa håll kanske i alla fall. Det har säkert blivit en transformering från icke-digitala jobb till mer digitala ja. jobb. Och sen, ja. ja, de har ju säkert inte balanserat helt. Nej. Men, men, man letar ju ofta mycket lite risker och så här farhågor, men man får komma ihåg att företagare är ju ofta ganska smarta och rationella och tänker mm. Liksom, mm. Både här och nu men också lite långsiktigt. Yeah. Och förhoppningsvis så om de ser att vinsterna stiger och de vill fortsätta expandera så kommer de ju återanställa mm. och, och, och kanske ta upp kostnaden men inte i lika stor takt. Precis. Men det är om de lyckas balansera mm. det. Nå mm. Några kommer göra det, några kommer göra det mindre väl. Exakt. En annan grej ja. jag tänkte på som är väldigt tätt sammankopplad med den här inflationsdiskussionen är ja. ju den här ständiga eh, value eller growth, eller ja. värde tillväxtbolag. Alltså den här Liksom, hur ska pendeln slå nu? då? Mm. Är det, är det, ja, nu kom liksom ett hökaktigt besked lite grann då förra veckan från Fed. Ja, men, då, då kanske det är värdeaktier fortsatt och, och så vidare. Eh, det känns lite grann som att det står och stampar lite, oh. hela lite fram och tillbaka. Det här var, vi, har haft, vi har diskuterat det här många månader. nu. Vad ska man satsa på? Värde har ju stuckit ifrån i år. Yeah. Eh, men eh, tittar man på hur Fed agerar, så, ja, då, då skulle det ju kunna bara värdeaktier. Å andra sidan så pratar de om inflationen som tillfällig, vilket skulle kunna tala för att tillväxtaktier skulle kunna komma tillbaka lite grann. Ja. Men, men det, är, det är ett litet vägskäl. Det är det ju. Sen är det ju också kanske en påminnelse om att de flesta bolag behöver... alltså Det, det finns fortfarande mycket kvar att göra i vad gäller liksom digital transformering. Och, äh, ja men, värde eller tillväxt kan vara mot poolen men det kan också vara Eh, samma sak men två sidor av myntet. Absolut. Hur man skapar värde är genom tillväxt. Eh, så, men... Eh... Sen har de här klassiska industri. Det, det är väl där det har gått ganska bra efter låga nivåer ifrån förra året. Ja, men jag tror liksom att investerare hela tiden letar efter så här, okej, okay, men tillväxtbolagen och techbolagen, ja de kommer fortsätta växa. Ja, ja. Det är ju liksom inget snack om det. De har ju megatrenden digitalisering och ja. automatisering med sig. Men var hittar vi den här liksom, triggen? Alltså vi vill ju ha ja. den här accelererande tillväxten. Ja, då kanske det är företag som drar nytta av återöppnandet av ekonomierna ja, snarare. Just... Jag tror liksom att det är det många letar efter hela tiden. Vad ser vi en, en trigger just nu? Ja. Eh, men å andra sidan så kanske marknaden har tagit ut väldigt mycket ja. i de bolagen ja. som drar nytta av återöppnandet. Så att, eh, jag tror att eh, Q2 blir viktig att hålla lite koll ja, det på. För att få, där kommer det att bekännas lite färg. Mm. Hur det går. Absolut. Och Den kommer i sommar, det kommer även något Fed-besked i sommar. Riksbanken kommer någonstans i juli mm. där också lämna besked. Uh, så jag hoppas att man får lite börssemester. Men uh, det kan vara bra där och ändå ha lite koll på det. För Börssommaren är ju generellt sett lite lugnare period. Mm. Sådär. Man märker redan nu när det är stekhet ute ja. att uh, det, det är inte riktigt lika mycket action på börsen. Det finns annat folk vill göra. Det finns annat. Mm. Men det kan, kan bli lite mer action mot slutet. av Mitten slutet. Absolut. I vilket fall, fr Frida, eh, Jättekul att podda igen. Jättekul att vara här. Och eh, Till er lyssnare, hoppas, eh, hoppas ni fick lite tankar i alla fall kring det politiska läget. Det är fortfarande mycket som återstår att se. Och Det action. här blir nog en ganska spännande vecka. Att ha lite extra koll på det. Mm. Jag tänker så där, för dem som är aktiva i politiken. De fick nog ett mejl igår att midsommarfirande, det är nog lite inställt. Ja, men precis. Ta det lugnt på midsommar för du ska ja. upp sju morgonen efter och, ja. och infirna dig i en diskurs. Förhandling. Ja. ja, en förhandling. Ja, men precis. Nej, det, är, det blir en speciell vecka. Det gör det. Mm. Men i vilket fall, vi ses och hörs igen i Sparpodden nästa vecka. Tack för att ni har lyssnat. Ciao!